Musks nya företag heter XAI. Enligt webbplatsen kommer han ha ett nära samarbete med Tesla, Twitter och andra företag. Musk var med och grundade OpenAI, företaget bakom ChatGPT, 2015. Han lämnade bolagets styrelse 2018. Den framgångsrika entreprenören har tidigare berättat om planer på att starta vad han kallade TruthGPT, en maximal sanningssökande AI. Han har kritiserat OpenAI-programmeringen och säger att faran med att träna AI att vara “woke”, med andra ord att ljuga, är dödligt. Musk har upprepade gånger uttryckt oro över AIs potential för civilisationens förstörelse. Han har vid flera tillfällen sagt att AI behöver regleras och att utvecklingen bör pausas. Musk beskrev sin plan för att bygga en säkrare artificiell intelligens i ett Twitter Spaces event den 12 juli. Han säger att XAI kommer att vara maximalt nyfiken och försöka förstå universums sanna natur istället för att ha moralprogrammering. I startupföretagets team ingår ingenjörer från Microsoft och Google. På företagets webbplats står det att man rekryterar erfarna ingenjörer och forskare i San Francisco Bay Area. Musk och hans team planerar att dela med sig av mer information i en live Twitter Spaces-chatt den 14 juli.